Riksstämman är det bra att läsa de motioner som har lämnats in och se hur styrelsen föreslår att de ska behandlas. Det finns ett underlag som man kan titta på, ofta uppdelat i ämnesområden. Då kan man, om man inte orkar läsa allt, kan man läsa det ämnesområde man vill, vad är mest intresserad av. Det är också bra om man funderar på hur man ska rösta i olika val. Det finns möjlighet att diskutera i olika nätforum, naturkontakt, innan. Det kan vara bra att diskutera de frågor man är intresserad av med andra som åker från ens krets eller länsförbund. Det är väl också bra om man har någon speciell fråga som man vill bevaka, att man förbereder sig genom att se var den kommer att diskuteras och i vilka forum. Det är nog svårt att hinna med och vara med och aktiv i alla diskussioner. Och då kan man försöka göra bättre ifrån sig genom att dela upp arbetet mellan sig om man är flera som åker.